Digitaliseringen förändrar väldigt mycket i vårt samhälle. Jag intresserar mig för digitaliseringens konsekvenser för utbildningspraktiker, för lärarprofessionen och i förlängningen vad det betyder för vår syn på kunskap. Studie efter studie visar att den digitala tekniken i sig betyder mindre än lärares undervisning och det stöd elever får av lärare. Därför så är det centralt i min forskning att undersöka vad som bör innefattas i lärares professionella digitala kompetens. Så har vi det här med synen på kunskap. Vad betyder det att vi gör så mycket med stöd av digitala tekniker idag? När vi vill veta något eller förstå något så vänder vi oss ofta utåt till digitala tekniker såsom databaser, Google eller YouTube. Det betyder att det vi vet och kan, det kan vi med stöd av digitala tekniker som då samspelar med ganska grundläggande saker av vårt kunnande. Med hjälp av mobiltelefonen så tar vi oss bortom våra kognitiva och biologiska förutsättningar. Vi som forskar om detta tycker att det är en intressant utmaning att förstå kunskap och lärande just i denna hybriditet av mänskligt kunnande med stöd av digitala tekniker.